Där fick man lite Freddy-sång och en hostning i introt till Tuttosvenskan. Och dagens specialavsnitt som kommer efter dagens lagavsnitt om IFK Göteborg, eftersom vi lyckades landa en intervju med Hammarbys nya tränare Kim Hellberg. Det kändes inte värt att springa in från en ledig eftermiddag för oss alla, tror jag. Vi har Freddy Arnesson med oss. Mm. Hur är läget med dig? Förutom mycket bra. Lite lätt slitage från igår, men mår jättebra. Ja, men det ska bli kul att höra Kim Hellbergs tankar här nu. Han skrev på för Bajen igår. Så det ska bli kul att vi får in honom så här tidigt och får snacka igenom den här flytten från Värnamo till Hammarby, som ändå har legat i luften ett tag. Det är klart att det är något av en redaktionell piss i ansiktet att jag får programleda idag. Det ska vi inte sticka under stol med, men Josip Ladan är med också. Jajamän. Hur känner du inför Kim till Bajen? Det har ju känts på gång hela hösten. Sen kändes det som att det bröts lite av Sunderland-ryktet. Men det känns ju inte så oväntat att det blev Bajen till slut. Nej, jag kan väl bara klippa ut en gammal snippet från Tuttosvenskan när vi väl säger att det är klart i typ oktober någon gång. Jag har väl sagt det ett par gånger. Nej, men det är väl ingen märklig slutsats att det landar i det här. Det var väl mest, eller så här, Sunderland kom ju här i slutet, men det känns som att de har vetat vad de har haft varandra i processen ganska länge. Och sen var det väl då det här ryktet om Erik Horneland från Brann, där det också ganska tidigt blev klart att Horneland ska ingenstans, utan han känner sig inte färdig med Brann. Där känns det mer som att Bayern kollade läget och det var Horneland som sa nej. Lite så. Det gick nog aldrig så långt, va? Halvlångt, men likväl att det var ett gemensamt beslut som man landade i, liksom att Bayern kollade läget men hade ändå Kim liksom på sin lista väldigt högt upp. Var han i Stockholm? Vem? Horneland? Ja, nej, de träffades i Norge. Och sen så när han klargjorde vad som gällde där, så gick väl förhandlingarna med Bayern ganska snabbt. Så ingen förvåning över att det landade i det här, och för första gången på länge, givet tränarvalet och vad Kim står för som tränare och vad han har presterat i mindre sammanhang med mindre kistor och mindre intressen, så känns Bayern som en riktig utmanare och inte någonting man skrattar bort på en sjätte, sjunde plats. Sen såklart topp tre, om det är ambitionen, vi får ju höra med honom sen, topp tre eller topp fem, det får vi väl se, men ger dem honom den tid han förtjänar och behöver, så kan man absolut börja drömma om guld på Södermalm inom ett par år, inte redan nästa säsong. Vi ska men, väl apropå känslor. Hur känns det för dig då, Marcus Tapper? Ja, vi kommer till det sen. Jag tänkte börja med att tydliggöra att Hammarbyarna som är i Tuttogänget, ingen av dem kunde komma in med så kort varsel idag, eftersom den här intervjun ju bokades idag. Så vi fick inte in någon av dem, men vi har ganska mycket frågor från dem. Så att Bayern är med oss i ande, men inte i själ eller något i den stilen. Men jag känner mig... Man är ju, som jag har sagt från början, vi har ju hypat Kim i den här podden i två år nu i princip. Jag fick ju nästan skit av Spångberg och Svanemar, för jag hypade honom så mycket för något år sedan redan. Liksom. Och jag tycker Kim är en otrolig tränare. Sen har jag varit inne hela hösten på, vilket jag vill fråga honom om också, att jag tror inte att det var särskilt aktuellt med Peking från något av hållen. För jag tror inte att han var den Peking ville ha, och jag tror inte att han ville hem till Peking. Och det har man ju varit lite beredd på några månader nu. Så det gör inte lika ont som det hade kunnat göra, tror jag. Om det här hade kommit som en blixt från klar himmel, liksom, då hade jag blivit rasande och ledsen, tror jag. Men nu har man ju förberett sig ganska länge på att det kommer bli så här. Liksom. Jag tror däremot att Kim och klubben hade väl en diskussion, då pratar vi om Norrköping. Mm. De hade en diskussion, och Norrköping har ju hela tiden haft Arnar Gunnlaugsson, Mr. Bullshit, som högst upp på sin lista. Du säger att han kallade det du sa för bullshit, inte att han är någon slags... Nej, exakt. Vilket också är ball, för att de här tre namnen som du nämnde som i Norrköping, alltså Gunnlaugsson, Isak Bergmans pappa och Peter Wettergren, två av tre verkar ha löst nya jobb. Och det är tre av tre, va? Tre av tre. Ja, om vi pratar om de andra som var konkurrenter till Gunnlaugsson. Ja, men jag tror tre av tre. För att Kim det snackades om har löst annat jobb. Wettergren har väl annat jobb i landslaget på gång. Ja. Och Bergman Johannessons farsa sägs vara klar för Öster. Och alla de här tre kommer liksom veckan efter Gunnlaugsson ska vara klar för Peking. Så det känns ju ganska klart. Men vi ska inte prata om Peking idag faktiskt. Det ska vi göra nästa vecka i ett lag. Vad jag skulle säga där kring Kim och Peking. Jag tror att om nyckelspelare hade fått sista ordet där, så hade nog de gått rätt hårt för Kim. Och då pratar jag ledande figurer i Norrköping. Oskar Jansson, Kristoffer Nyman, Arnold Tröjstadsson och ett par andra till. Men
Om vi ska tro Kim här nu och de... Lite tveksamt för Tröjstason. Han var ju aldrig med Kim i... Nej, men... Men Nyman tror jag starkt. Som, då pratar vi alltså grupp av ledande spelare. Då känns väl inte som att någon där ska plötsligt driva sin egen agenda. Utan det är väl... Hade de fått bestämma så hade det nog gått ännu hårdare för Kim än vad de gjorde. Men det här var ju skrivet i stjärnorna på något sätt att det skulle bli så här också. Så vi får väl ta det därifrån. Jag ska bara kolla om honom så att du kan ringa. Anledningen att vi är en halvtimme senare var att han satt i en bilkö utanför Norrköping. Det ska vi säga, jag som åker den vägen ofta, att den bilkön kommer han sitta i många gång nu när han ska, ska pendla däremellan. Men för att sammanfatta så är mina känslor ganska lugna faktiskt. Det känns tråkigt och det kommer vara väldigt speciellt att möta Kim. Alltså det är ändå, det är inte bara att han är fostrad hos oss, det är ju en supporter. Alltså han har ju stått på läktaren och åkt borta bussar och sånt liksom. Det kommer ju vara en konstig känsla att man ska hata honom för han är tränare för ett annat lag, såklart. Det kommer vara kluvna känslor. Men jag tror att det kommer bli jättebra för Hammarby och jag unnar liksom Kim det här, alltså han gör ju karriär, han är ju en superhet liksom. Jag undrar honom det här steget på alla sätt ändå. Ja, och det är ju också så här, när vi liksom ser nyktet på det så är det ju också ett rimligt steg liksom. Det är så här, det har ju snackats om Sunderland, men det är väl så många som verkar ha varit där på intervju. Det är Jimmy Tillin har varit där på intervju och, så att han var nog liksom med i en diskussion men kanske inte var liksom deras högst prioriterade namn. Men det är klart att så här, han åker över och lyssnar, men som Josip sa också, det här är ju någonting som har bubblat länge med Bayern och jag tror att det är skönt för liksom båda parter att kunna landa i det här. Jag tror också Kim går igång liksom på projektet Hammarby också. Att det är ju liksom en klubb, ska vi liksom se nykter på situationen. De har ett SM-guld. De är någonstans liksom ett etablerat liksom topplag, men, liksom, ja, men som i år liksom så här, är ändå en bit ifrån. Jag tror att det är liksom en utmaning som Kim Hellberg och gillar och passar honom väldigt bra att komma till Hammarby i det här läget. Jag gissar att han fått någon sån plan presenterad för sig, för att här och nu har ju Hammarby enligt mig ingen jättebra trupp. Men strukturen med HTFF och allt som finns runt om och sådär, det är klart att det finns en superpotential i Hammarby. Och jag gissar att det de har presenterat för honom är så här: gör din grej, kommer du femma första säsongen, det är fine. Kommer du femma andra säsongen också, men det är på väg åt rätt håll, det är också fine. Men över tid här ska vi bygga något enormt tillsammans. Jag gissar att det är en sån plan han har fått. Därför har det ju, det har ju lite känts som att Hammarby har varit lite bestämt sen redan innan sista, alltså sen Marti gick, att så här, blir det något annat Sverige så lär den att bli Bayern för Kim liksom. Eller så har min känsla varit. Och jag tror också att Hammarby liksom också behöver höra det. Alltså det är klart att supportrar och de liksom går in för att fan, vi ska gå för guldet. Men också höra att så här, fan, så här, ta ner förväntningarna den här kommande säsongen. Kim Hellberg ska få bygga den här truppen. Och också ta bort liksom en del press från honom. Att så här, ja, men hackar det lite i början, man ligger 8-9, men så här, så här, vi håller på att bygga någonting långsiktigt här tillsammans. Och det tror jag också är viktigt för Hammarbyarna och få höra det. Sen är det klart att så här, när säsongen börjar, att ambitionen är att man ska liksom vinna serien. Ja, såklart. Men att så här, tålamodet ska finnas för att bygga någonting långsiktigt, just med Kim Hellberg i Hammarby. Jag tänker att det kommer bli väldigt intressant att se. Hammarby är en klubb som alltså, alltid har värderat sina så här, publikfavoriter och sköna lirare och sådär. Kim känns ju liksom som på många sätt en motsats. Alltså om en skön lirare inte är tillräckligt bra, då kommer han ju bli bänkad. Och det ska bli intressant att se hur det kommer, alltså hur den clashen, för att jag har väldigt svårt att se Kim, säg att Bayern får fram någon ny spelare nu som är dunderskön och från söder och gillar att dricka öl och sådär, som alla supportrar älskar, och Kim bänkar honom varenda match. Jag vet inte hur det kommer landa, för jag förstår mig aldrig riktigt på Bayern, och det kan man nog inte göra om man inte är bajare, och det är det som är det fina med supporterkulturen ju också. Men det ska bli intressant att se hur den clashen landar lite, tycker jag. Verkligen, verkligen. Och sen så blir det ju, det ska bli jättekul att höra liksom hans tankar liksom, att göra den här flytten också från Värnamo och liksom den typen av klubb och miljö där man någonstans kan jobba väldigt liksom anonymt. Så här, det är ingen som förväntar sig att Värnamo ska komma femma, utan det är bara liksom, folk är glada och så här, hade de kommit tia, då hade det liksom varit så här, men folk är liksom, ja, men det är en godkänd säsong, det är någonstans där vi förväntar oss komma, men att klara liksom den här pressen nu som det innebär att komma till en storstadsklubb och allt runt omkring det. Vi testar att ringa och se om han har tagit sig ur bilkön, annars får vi sitta här och liksom fortsätta spekulera i hur det han är framme om en timme. Vi tog ändå lite höjd med 14.45 här. Ej, vi ser om vi ej tillgänglig. Vi, 5 minuter skriver han nu. 3-4 minuter skriver han direkt efter. Så snabba minuter är han jobbar. 2 minuter nu.
Ja, men det blir jättebra. Han ska bara koppla upp sig till sitt wifi. Perfekt. Fan vad out of character att Kim Hellberg behöver skriva in lösenord till sitt wifi varje gång han kommer hem. Mm. Och så är det så här jobbigt, vet, så här procenttecken och utropstecken och små bokstäver. Och ja. Kommer aldrig ihåg lösenordet. Han har lite, han är ju en väldigt smart fotbollsman, men han har ju lite den här dumglad killa-auran utanför. Jag kan tänka mig att hans wifi-lösenord är så här Hellberg 1 eller något sånt. Hans gamla tweets har ju börjat dyka upp nu. Det är en massa bajare som går in och likar och retweetar. Jag ska läsa högt från ett par exempel här. Om juldagen 2012. Om ni inte ser mig mer så var det spriten som tog mig till himlen. Mm. Nästa. Det är väl det vi gillar med Kim, att han är en vanlig kille på många sätt. Nästa tweet. 12 juli 2013 00:51. I am drunk again. Mm. Det är starkt. Jag tror att det fortsatt nu, fortfarande. Ja, men det. Men det är ju det med att Bayern anställer liksom väldigt mycket unga killar nu. Mm. Att det är ju så killar som är som en själv, fast jätteskickliga på sporten fotboll liksom. Jag tänkte på det att när det fortfarande, nu känns det som att det har smådött lite det ryktet, men Ekdal till Djurgård-ryktet. Mm. Då hade det varit så att Bayerns liksom sportsliga ledning och tränare hade varit yngre än Djurgårdens mittfält, vilket ändå hade faktiskt haft något. Det känns så. Men det är ju coolt med, eller roligt med de här, att de hade sociala medier när de var 16 och de börjar också bli tränare nu, så man kan hitta de här gamla så här dricker Fanta Exotic och hänger med Jocke tweetsen liksom, och det full moon party i Thailand och 19 liksom. Exakt, det har på en bucket 2011. Exakt. Så jävla gott. Världens godaste cocktail. 100 baht. Men vad ser du som Kims liksom, många pratar om den här storklubbs, att han aldrig varit i en storklubb. Så klart, och det ska vi fråga honom om också. Men vad ser du annars för utmaningar eller förtjänster med just Hammarby och Kim som match här och nu? Ja, men just att tajmingen är väl optimal på det sättet att Bayern liksom, man kom aldrig riktigt ur det här liksom post-Billborn. Och det är väl det som ligger kvar liksom som en kollektiv dimma över allting. Sen har man började väl med Milos och sen slutade som det slutade, och sen började jättebra med Marti och blev vad det blev. Så att på något sätt är det väl liksom en reboot, och sen har man dessutom bytt sportchef och man organiserat om i den sportsliga ledningen också. Så att det är väl en ny start för väldigt, väldigt många. Samtidigt som Kim har sakta men säkert etablerat sig som en bra tränare och liksom till och med nu kanske allsvenskans mest omskrivna och upphåsade. Mm. Och lyckats då leverera resultat över tid med resurser där det egentligen inte ska vara möjligt. Så på det sättet så är det liksom det är en logisk trappa utifrån Kim Hellbergs karriär, men det är också en logisk trappa för Bayern att man kanske behöver ta ett eller två steg tillbaka för att kunna bli det man eftersträvar. Han är ju också en sån som ganska sällsynt, men det känns som en tränare som är verkligen unison tyllad av gamla spelare och gamla tränarkollegor. Och, ja, alltså han har ju väldigt gott rykte här nu, Kim Hellberg. Ja, jag håller med om timing. Dels det, men också att det är väl lite som, alltså så här, han och, får väl säga ändå, om man ska ta de två, inte inga jämförelser i övrigt, men Kim Hellberg och Brännan känns som de två tränarna där, oavsett om du får spela en minut eller om du får spela varenda minut, att det finns liksom det överlag, eller absoluta majoriteten är positiva uttryck. Och det är just för att jag tror att de här två är ganska bra på att se ett slitet jävla uttryck, men se personen bakom spelaren. Vad behöver du för att lyckas? Vilka förutsättningar? Behöver jag klappa dig på axeln tre gånger extra jämfört med honom där borta som kanske inte behöver det alls? Alltså att vara så pass medveten och närvarande i det sammanhanget att man ser de sakerna och kunna maxa ut potentialen från varenda spelare. Mm. Bara titta, alltså Brännan i Dalkurd eller i Södra, nu AIK blev vad det blev, men Kim i Värnamo eller i Sylvia eller i Norrköping, var han än har varit, så har det varit liksom samma sak. Och det är väl bara att titta på, har vi Djurgårds representant i studion, alltså att lyfta Ademi från det han var när han kom till Djurgården, var i Djurgården och sen lämnade, och sen lyfta honom till de höjderna han har visat i Värnamo. Och samma sak, liksom, han har gjort en landslagsspelare av Viktor Eriksson. Han har gjort liksom förvaltat det material han har på allra bästa sätt. Och jag tror att just den kombinationen mellan då rutinerade spelare som vet vad det innebär att spela i Hammarby, men även med de här unga som du säger tappar med HTFF, eller om det kommer afrikanska spelare som slussas in, eller vilka det nu än är,
att med tid, med rätt förutsättningar och med tålamod som Bayern måste ha nu, att det kommer bli bra. Sen om det räcker till guld, det vet vi inte. Det får väl alla bajare hoppas. Men det är också att just det här glappet mellan 6-7 eller att vara en seriös topp 3-kandidat, att man kan minska det avståndet ganska mycket på ganska kort tid genom att få en enhetlig grupp igen. För att gruppdynamiken, vi pratade över vad det med Darjan eller med Nahir förra året, liksom, att det var en speciell grupp i Hammarby och det var ett speciellt go, och det försvann helt andra året med Marti. Att det bara liksom var att det sprack, och att bygga upp den biten igen, och framförallt att få ut alla de här sakerna från respektive spelare, det tror jag kommer vara väldigt, väldigt tydligt ganska tidigt. Jag tror också att en lite underskattad del är att bajare gillar det sköna Bajen. Mm. Och att byta ut Marti Cifuentes mot Kim Hellberg i skön koefficient, det gör väldigt, väldigt mycket. Samtidigt som de också gjort bytet Jesper Jansson till Micke Hjelmberg. Mm. Det känns som att de har jackat upp skönhetsnivån kring Bayern. Dessutom blivit kanske ännu bättre sportligt, det får vi se. Men jag tror att Kim är ju verkligen en som kommer kunna gå ut och ta en bärs med dem efter vinst, och som kommer säga roliga grejer och så här. Lite åt Billborn-hållet igen. Exakt. Ja. Nu kan vi ringa Kim Hellberg äntligen. Det ska bli trevligt att prata med honom. Se om han har hunnit få ner gamla Peking-posters och sånt. Eller hur det ser ut hemma hos honom. Några sådana pikar kommer jag slänga in idag, och det får ni vara fine med. För du har skrivit nu ringer, han väldigt långsam på att svara tyvärr. Där. Nu tror jag allt att vi har med oss Kim Hellberg på plats i Norrköping, va? Hur är det läget med dig? Tjena Marcus, det är bra. Det har varit mycket och det har varit lite stressigt här nu, men nu är jag med, så att, det är bra. Ja, intensiva dagar, det är då man som minst behöver en bilkö. Ja, det har varit många intensiva dagar under en längre period här, så att och sen så stressen av att sitta fast i en bilkö när du smsar där, det var också en viss form av stress, så att vi kämpar på. Det har ju varit speciella dagar för dig, som du säger. Det har väl varit en speciell tid här. Vi har ju skämtat lite om Kim Hellbergs mötesturné här i Tuttosvenskan. För du har ju ryktats i princip till varenda klubb i Europa, känns det som snart. Men Hammarby har ju varit den som har känts mest aktuell länge. Hur länge har det känts som att det ska bli Hammarby för dig? Och hur skönt känns det att jobbet äntligen är ute, så att säga? Men det har nog mest ryktats. Jag har varit på väldigt få möten, om jag ska vara helt transparent och ärlig med det. Så Hammarby var ju den klubb som var överlägset tidigast att ta kontakt med mig och visa en plan för vad man ville. Och sen ville jag göra klart säsongen med Värnamo och fullt fokus på mina spelare, ledare och allt där, vilket gjorde att den liksom först kom igång då efter den sista matchen. Men sen dess så har ju Hammarby presenterat en bra plan, men också har ju de haft en uppgift att se till att deras process mot vilken tränare de vill ha har gjorts tillräckligt bra liksom, och att de har utvärderat alla alternativ som finns och vad som är bäst för dem. Så att från min sida så har det varit väldigt lite kontakter egentligen med andra klubbar, utan det har varit Hammarby som varit den tydligaste klubb i att visa liksom upp en bra plan och visa vad de vill, så kan man säga. Jag tänker direkt på Kim, den här Bayernfesten på Södra Teatern. Och det var väl där spekulationerna började egentligen, när du dyker upp där på någon bild och här och var, och nu skrev alla Bayern, nu är han klar, han är hemma, bla bla bla, hit och dit. Hur mycket var det en slump och hur mycket var det ett första möte, så att säga? första möte med supporterna, menar du? Exakt. Nej, men det var alltså en slump 100%, utan jag... Vi skulle ju spela match mot AIK, och har ni varit i Värnamo så vet ni att det finns inte så mycket restauranger eller saker att göra i Värnamo förutom att spela fotboll. Så att när vi kommer upp till Stockholm så har vi
en hade vi bestämt att vi ledare skulle gå ut och äta en god bit mat och liksom ha en trevlig kväll där, som vi åker upp dagen innan och kommer väldigt tidigt. Sen så blev det så att vi tänkte att vi skulle ta någon öl, och jag hittar ju absolut inte alls i Stockholm, så att det är någon annan som tar täten där, så då, och då så hamnar vi på något ställe som är på Söder utan att veta riktigt vart vi är, och hade fått till oss att det inte skulle vara där de firade liksom guldet, utan de var på något annat ställe. Sen så dök det upp en massa hammarbyare under en kort stund där och liksom fira in där, så att då var vi ganska snabba att ta oss därifrån, men det är klart att några bilder blev det, och någon intervju på toaletten var några grabbar som fick tag i mig och körde någon snabb intervju från tre olika håll där, så att men det var en rolig stund, och det blev en rolig story såklart, men inget sånt som var planerat, utan det var min okunskap i att hitta i den stora staden liksom. Det var roligt att jag sa ju den när den nyheten kom, att jag så här, jag vet var Kim kommer från, jag vet vem Kim är, han hittar ju bara inte i Stockholm. Men det var ju helt rätt. Jag har ju mina misstankar, just ordvalet där när du sa att det var någon annan som tog täten, jag har ju mina misstankar nu i efterhand att det kan ha varit urbajaren Cellini som visste precis var han skulle någonstans. Ja, det är klart att det finns andra som har bättre koll på det här. Och man vet ju också att när väl enes i farten så är det ofta han som tar täten oavsett om man har en aning om vart man ska eller inte. Så att för mig så var det bara att haka på. Jajamän. Jag tänker på det här, jag ville slänga in lite följdfrågor på dig i början där med processen. När du vet att du har snackat med Hammarby och ja, men det finns något på gång där och det kanske närmar sig. Hur är det för dig att följa den? Nu börjar Hammarby närma sig med Horneland här, eller nu någon annan, alltså, som tränare, tänker man något på den där rubriken om andra kandidater så att säga? För den perioden måste ju vara väldigt speciell. Ja, och framförallt tror jag att när man är som jag, att man har spelat ut ett kontrakt och gjort klart ett jobb och man hamnar i ett läge där man faktiskt inte har ett arbete att gå till den 1 januari. Om man inte får någonting klart så blir det ju också en annan form av situation. Och det är ju en del av det som jag tyckt var viktigt att liksom verkligen... Nej, men jag vill inte prata med andra klubbar förrän vi har gjort klart det vi har påbörjat i Värnamo. Och då hamnar man i ett läge där om det ingenting löser sig så har man liksom inget jobb i januari. Och det är klart att det blir ju... kan ju bli en form av stress, så att man håller sig, eller jag ska inte säga att alla gör det, men jag håller mig ganska uppdaterad allmänt så, och jag gillar att lyssna på er och andra poddar så här med, för att jag tycker att det är en härlig avkoppling och en grym grej ni jobbar med, så att det blir att man är liksom ganska uppdaterad kring vad som händer. Och sen är det svårt i den här branschen, för att ibland blir det så viktigt att alla ska vara så snabba med allting, vilket gör att ibland så har de inte informationen kring vad de egentligen skriver ut, utan man bara ska vara så snabb och så är det någon som sätts på någon bild liksom. Så ja, absolut, och det är ju en del av det, och det är klart att man följer det och ser vad som kan hända, och samtidigt så har man ju sina egna spår igång och passar på att få träffa människor och prata med människor som är duktiga, där man kan lära sig väldigt mycket av, så att det blir en väldigt speciell liksom tid, framförallt när man är fri och mellan två jobb som jag faktiskt var. Jag vill ta vid också där du pratar om att Hammarby presenterade ett projekt och sådär som talade till dig och så. Vi har ju spekulerat lite kring det, att så här, det är intressant med Hammarby för att de har en trupp här och nu som vi har lite svårt att sätta fingret på. De har väldigt mycket bra grejer på gång med HTFF och hela strukturen runt om och sådär, men hur ser planen Kim Hellberg, Hammarby ut? Handlar det om att ta några år och bygga någonting nu, eller handlar det om att försöka ta det här och omvandla till sportsliga resultat så fort som möjligt, eller hur har ni pratat och vad var det som lockade dig? Ja, men det där är ju en jätteviktig kombination, och jag tror att idag är det svårt att prata om att man liksom ska bygga någonting och sen ska ge resultat om 3 år till supportrar och sånt, utan det handlar ju om någonstans för dig som fotbollstränare att föreningen, klubben, supportrarna ska se ganska direkt vilket håll man vill liksom spela fotboll, att man kan se en väldigt snabb utveckling i det. Sen att det ska leda till de resultat man vill, det kan ju såklart ta längre tid, men jag tror att idag som fotbollstränare kan du inte säga att vi ska
bygga en grund för vårt försvarsspel första året och sen ska vi göra något annat. Alltså, så funkar det inte, utan du måste kunna sätta ett sätt att spela fotboll på väldigt snabbt där supportrar känner att den biten går åt rätt håll. Sen så är det klart att resultat vet vi alla att det är ibland väldigt små marginaler om man vinner eller förlorar en fotbollsmatch. Men jag tror att det är viktigt för mig då att i det här fallet då att sätta ett sätt att spela fotboll på, att man ser att det här är vad vi ska stå för, och sen hoppas man ju få så bra resultat som möjligt från det. Och det är väl någonstans Hammarbys målsättning med den unga trupp de har, den unga trupp och spännande trupp de har, att det är klart att vi förstår att Hammarby måste bli bättre. Alltså om vi är här i januari så kommer vi behöva vara bättre i mars, vi kommer behöva vara bättre i sommar, vi kommer helt enkelt behöva vara bättre. Och under den perioden så vet man idag att du har inte heller tid att bygga någonting på massa spelare, för någon spelare är väldigt bra så han borta ett par månader senare, han kan bli skadad, han kan bli såld, och då behöver du ha in någon ny spelare väldigt snabbt. Så att idag handlar det om att skapa en ram och en träningskultur för en förening, hur man vill jobba, hur man vill spela fotboll, vilket jag tycker att föreningen har blivit väldigt mycket bättre på. Att liksom, vi är en period där jag tror att föreningen mer och mer går åt att det här vill vi stå för, och att man kan mäta det i andra saker än bara resultat. För om du bara mäter om bollen gick in eller missades, ja, då är man ute på en väldigt liksom tunn linje, och då kan det bli svårt när man också ska rekrytera spelare och tränare för vad man vill stå för. Så att jag tycker att det de har presenterat är väldigt intressant, och jag vill aldrig vara sån som säger ja, men om 3 år ska ni se ett bra Hammarby, utan jag hoppas att man ser ett Hammarby från cupmatcherna om 1,5 månad som visar på vilket fotbollslag vi vill vara, och att man ser att oh, jäklar, här har skett förändringar. Sen så är det klart att vi behöver fortsätta bli bättre under den här perioden för att nå det som alla vill. Om ett halvår kommer man inte höra dig dra någon sån Glenn Riddersholm-skala. Alltså. Vi är 2,5 av 10 nu. Utan det skippar du, eller? Ja, alltså alla tränare har ju sina liksom vägar att gå. Men för min del så lär ni inte höra någon sån skala i alla fall. Men när den här första kontakten togs med Hammarby, du pratade lite om så här med processen och ramverket ni har satt. När Hammarby hör av sig till dig första gången, är det liksom att ni har liksom en samma syn på projektet Hammarby, eller liksom har ni fått stöta och blöta väldigt mycket i den här processen liksom, för att du ska få in liksom din vision, men också möta liksom Hjelmberg och von Heine i det här? Hur mycket liksom har det förändrats under gången i den här processen med Hammarby som du har varit i? Nej, men jag tycker att de har stökat ut en väg som är väldigt bra utan att röra i det som jag är bra på. Alltså, de kan sätta ett sätt att det här är den attityd vi vill ha gentemot supportrar, gentemot liksom hur vi vill spela vår fotboll i form av att vi vill vara ett lag som tar kontroll på fotbollsmatcherna. Att ta kontroll på fotbollsmatcherna kan man göra på väldigt många sätt. Vi vill vara ett lag som pressar högt, och att man staplar ner mer de delarna för vilken miljö och vi har en träningskultur där man tränar väldigt mycket och är modiga och vågar liksom utmana sig själv. Och de stora grundläggande sakerna finns det väldigt mycket frihet inom. Och det är det som passar så bra med den person jag är och det jag står för. För att de sakerna de har liksom lyft som grundbultar i sitt sätt att ta sig an det här passar väldigt bra med vad jag tror på. Och då skulle jag mer säga att liksom, de har en form av ram, och inom de ramarna finns det enormt mycket frihet för en fotbollstränare, för att alla fotbollstränare är också olika. Men det är tydligt, vilket också ger mig en trygghet i att det här har faktiskt Hammarby sagt. Då behöver de också på andra saker än bara jag, alltså det är fler människor än bara jag som måste leva upp till att ja, men vi har pratat om att när vi leder en fotbollsmatch så vill vi gå för nästa mål, vi vill inte försvara. Och då skapar man ju en kultur av att det är också sånt som många i runt omkring A-laget också måste leva upp till och måste förstå och måste liksom kunna vara starka i. Och när man får det här på papper, och de har gett mig ett fantastiskt bra intryck av att den här vägen vill de verkligen gå liksom, så tror jag att det är rätt väg för fotbollsklubbar idag att välja sin identitet, hur man vill se på det. Och sen så blir det min uppgift att inom friheten, inom de här liksom delarna, se till att ja, men jag passar bra in i det och sen skapa ett lag som kan leva upp till det. Jag tänker vi tar vidare, för att vi pratar mycket om Bayerns identitet, och det är många som har frågat om det också, att under förra säsongen här nu under Martí Cifuentes så var det till och från ett lite mer cyniskt Hammarby, vilket
kanske behövdes av resultatanledningar, och det gick lite bättre, men det var ganska många supporter som ifrågasatte det ju. Och hur ser du på det där att vikta, har man fem sämre matcher och tar två poäng på dem liksom, kommer man anpassa någonting eller handlar det om att den här ramen ska sitta liksom? Alltså, det finns ju en stånga huvudet i väggen koefficient i det hela sådär. Ja, så är det ju. Men, och det där blir ju jäkligt farligt. För om du ska välja en väg att gå och sen börjar du direkt jämka med dig själv. Det är som när du säger att du ska börja ta tag i ditt liv och börja träna. Men dag ett så säger du att fan, jag startar med dig imorgon. Och dag två säger du att jag liksom inte... Alltså så fort du börjar, vad ska man säga, förhandla med dig själv kring de här sakerna som du tror väldigt mycket på. Att då är det farligt ut och då kommer du inte heller kunna skapa det du vill. Så att vara stark i det när det går sämre är ju också det som visar vart du ska. Och det är ju den största utmaningen. Det är klart som fasen att det är lätt för alla fotbollstränare att du vinner varenda fotbollsmatch. Så är det lätt att stå och prata om mod och hur liksom man ska vara offensiva. Men i de stunderna när det inte går lika bra, ja, där kommer ju din skicklighet som ledare och som grupp och som liksom personer fram. Att hur starka är vi att tro på den väg som faktiskt vi har trott är den bästa vägen fram. Så att det är ju en enorm viktig del att när det går emot, för det är klart att det under tre år kommer att gå emot någon gång med, vad nu liksom går emot, det kan ju vara att man i 30 minuter har jobbigt i en match borta liksom. Så har man valt de principerna, då bör man vara jäkligt liksom stark i det, för att annars tappar också din trovärdighet mot spelarna. Om du ska få spelarna att tro att de är liksom har den här energin att det är så här vi spelar, och sen så känner du efter två matcher vi förlåt, så är det ett annat sätt vi ska spela på. Ja, då är det farligt ute. Så att, då stångar jag mig helt blod i den där väggen och sen så sänder jag in i spelen att det här är vägen framåt för dem att bli bättre. Och över tid är jag övertygad om att det finns ingen annan väg om vi vill ut och konkurrera med andra klubbar i Europa. Vi måste träna mer, vi måste träna bättre och vi måste ha en jäkla tro på vår egen förmåga. Den där väggen har ju stångats ibland i Värnamo. Man har ju sett er släppa in ett par mål på att man ska spela sig i situationer ibland i början av säsonger och sådär. Men ni har ju ändå hållit fast vid samma spelförande eller spelskickliga bollsätt på något sätt. Men man har ju sett det laborera lite med 4-3-3 och någon 4-4-2 ibland och sådär under åren här. Är det något, alltså, är du en sån tränare som kan anpassa dig mot ett motstånd, eller är det alltid Kim Hellbergs spel som kommer lyda i Bayern liksom? Nej, men, och där går ju, det där går ju in lite, nu var det du som lyfte värmen, så tänker jag att det går in lite där vi pratar om att ni tycker säkert att vi har stångat och ibland har, vi hade ju ett underbart mål mot Sirius i 92 minuter när vi kastade in ett inkast och sen så tappade vi bollen i eget straffområde för att vi ville spela oss ur, vilket vi har gjort hela säsongen, och sen så släpper vi in ett mål. Men när du summerar säsongen sen, då är Värnamo det lag två år i rad som faktiskt har varit bäst på att slå sin budget överlägset. I båda säsongerna egentligen. Jag tror att vi och Kalmar var sex placeringar över sin budget första året, och det här året har vi varit ganska överlägsna på det. Så igen kommer det där att i enskilda stunder är det jäkligt lätt att kalla det att stånga sitt blod i, men när du ser över en större period så ser du att det har varit, i alla fall det här fallet då, en jäkla stor framgång till att Värnamo då har kunnat göra det så bra. Så att det är ju en del att orka se det längre. För jag förstår ju att... Och jag har all respekt för att supportrar inte ska behöva se det så jäkla långt fram heller. Utan det är ju vi som är anställda inom de ramarna som måste göra det. Och så är det. Så att... Vad var frågan mer? Nej, men det var väl det här att du ändå har bytt lite formation någon gång och sådär. Mellan 4-3-3 och 4-4-2. Och det vet man ju inte om det... Alltså nödtvång, det är någon skadad här och vi måste fixa nu eller så. Men finns det något mått av att det här laget vi möter spelar bara med två centrala och då gör vi på ett visst sätt, och det här laget spelar med tre centrala och då gör vi på ett annat sätt? Alltså, anpassar du det lite så, eller är det snarare det här är mitt spel och det kommer funka liksom? Ja, men det är ju det som är så härligt med det här, att det här, alltså vårt spel är ju att också kunna klara av att anpassa sig under matcher, för att vi måste ju skapa förutsättningar för att kunna leva upp till det här. Och det blir ju ändå att om vi tar en enkel sak som att vår målsättning är att spela ett högt försvarsspel hela tiden. Då är det ju helt omöjligt för oss att utgå från en formation som vi alltid använder. För att om då motståndarna väljer att spela utan forwards,
ja, men då kommer vi ju aldrig kunna ta bollen om vi ska spela med våra tre forward som ska jaga åtta spelare för att bara göra det superenkelt liksom. Utan då måste vi vara, antingen ha möjligheten att liksom ha mittbackar som hela kan följa spelare upp i ytor som de är bekväma i och sådär. Så för mig handlar det om att bygga ett spel som faktiskt innebär att man hela tiden måste agera utefter vad motståndaren gör. För så fungerar det. Samma sak gäller i anfallsspelet. Vi kan ju aldrig välja hur motståndaren ska försvara. Det kommer ju de att välja. De kan ju ställa sig med lågt och alla spel i straffområdet. Ja, då är det så. Då måste vi vara bra på det. De kan välja att de går upp och pressar oss. Då öppnar det upp andra ytor. Så att bygga ditt eget spel med en skicklighet innebär ju också att du måste kunna lära dig att anpassa dig utefter vart ytorna finns. Och på så sätt kunna vara liksom förstående för hur motståndarna gör. Så att jag tycker att de där inte utesluter varandra, utan du måste kunna båda, kan man säga. Om vi tittar på, om vi tar vidare där vid Värnamo, Kim, just den biten och då, så mycket som ni har jobbat så tydligt under de här två åren, och du, då att du får med dig David in i Hammarby, och att det liksom det samarbetet fortsätter. Hur viktigt är det för båda egentligen, och hur finns det någon liksom redan nu någon fördelning kring hur det arbetet kommer att se ut? Är det offensiva, defensiva, eller hur funkar det? Nej, jätteviktigt, och precis som du säger, det där har varit någonting som jag i de intervjuer har varit lyft upp varenda gång. Jag hade inte tagit ett jobb utan att David hade följt med. Och det går igen i fatt i det att om vi ska skapa en träningskultur, en träningsmiljö och få andra ledare ombord på den resan också, så behöver vi vara, det är svårt att göra det själv. Så att när vi är två som är inkörda i hur vi vill jobba, så är det lättare att också få ombord andra personer, och det tar snabbare att få dem ombord för att vi kan hjälpa dem på liksom ett snabbare sätt. Så att för mig var det jätteviktigt att få med sig David. Han är en grym tränare och en grym person som jag litar på till 100%. Så att jätteviktigt, och där påskyndar också processen i att hjälpa spelare, att hjälpa de andra ledarna att snabbare nå hur vi vill spela, hur vi vill träna. Mm. Så jätteviktigt. Ja, och andra delen då var ju, hur kommer den fördelningen se ut? Finns det någonting som ni ansvarar för särskilt, båda? Ja, just det, du ställer två frågor. Du märker det. Jag kan hålla en i huvudet i taget. Ja. Vad fan var den andra frågan? Då vet jag till nästa gång. Max en fråga. Ja, för fasen. Nej, men jag skulle mer säga att vi är... Det är klart att vi är uppdelade inom vissa delar kring, jag har ju ansvar med laget och sådana saker, även om vi såklart också diskuterar det. Jag har ju ansvar med media och mycket sånt, där David bara egentligen kan, eller bara, men kan koncentrera sig på fotboll ännu mer, även om det såklart är min huvuddel också, men jag får ju också mycket runt omkring där. Sen så blir det att vi i Värnamo har jobbat jättebra med den stab vi haft, och där har vi varit dels Arnes nu som tar över, men också Dusan som varit målstränare och sådär. Så vi har varit en ganska stor stab där många har bidragit och haft ansvarsområden. Så jag skulle mer säga att vi går längs resan liksom, att det är inte så att någon har försvarsspel, någon offensivt, utan vi jobbar kontinuerligt tillsammans och jobbar på bästa sätt för att det ska bli så bra som möjligt, och delar upp möten och delar upp liksom olika uppgifter kring spel och sådär. Så att inget sånt att man har liksom ett ansvarsområde själv, för det blir väldigt svårt då, för då kan det också finnas en risk att man hamnar i ett läge där, okej, men du har försvarsspelet och försvarsspelet går inte så bra, jag har det här och det, alltså det blir, jag tror mer på att man kan skapa en kultur av där alla tränare jobbar med alla bitar. Sen så är det klart att det finns en fystränare som har mer ansvar kring frysen och kanske fasta så. Men kring fotbollen tror jag att det är viktigt att få med alla, och att alla känner sig delaktiga i alla faser, så att det blir verkligen ett lagspel för oss också. Om vi stannar vid fysen också där, Niklas Egnell, en Peking-bekanting ytterligare där också, en relation som du har sedan tidigare. Om vi bortser från de här, hur ska jag säga, klubb- eller fotbollsrelationerna, om vi bara tittar på Kim Hellberg som tränare, finns det några mentorer du har, eller några tränare som du har jobbat med eller sett mycket på som du har inspirerats av? Nico Egnell förut är ju en toppgubbe, så att det var inte mitt namn, utan det hade Hammarby gjort klart med redan. Och där känns ju fantastiskt bra. Han är ju en grym person med, så att han ser fram emot att få jobba med. Vad kommer till mentorer, så
har jag ju en del som jag liksom, jag har ju pratat mycket med Rickard Norling fortfarande och tycker han är helt fantastisk, så att det är en person jag bollar med och pratar med. Jag har också min far såklart som har följt precis allting som jag har gjort de senaste 12 åren liksom, så att han och jag bollar ju mycket idéer också. Och sen så har jag ju en del liksom, ja men De Serbi Brighton är en person som jag håller väldigt högt i form av att inte ha den nära relationen till, men tittar på hur han pratar och jobbar med sina lag och får dem att prestera på en nivå som de kanske inte borde kunna prestera. Så att det finns ju alltid sådana som dyker, och även han i Tottenham nu som jag törs knappt uttala, Postecoglou, som jag tycker har en så en tror jag han heter liksom, i Kimsta. Så heter han i Kimsta. vi får köra på det. Som har en jäkla fin liksom approach allting, så att det är många man inspireras av, och sen har man några som man har liksom mer kontakt med så. Mm. Stor shoutout till Stefan Hellberg, min favorit i familjen. jag tänker ta vid Norling där lite, för att han var ute och hyllade dig en del nu, eller ganska stort får man säga, och du säger att du pratar med honom fortfarande. Och vi snackade faktiskt lite om det. Tar man hjälp med honom just för att ta steget från, för första gången då, till en storklubb med allt vad det innebär, publik och derbyn, och Norling har ju verkligen levt i den världen. Är han en sån du kommer rådfråga inför sånt? Vad gör jag när publiken vänder sig mot mig, eller hur hanterar jag ett derby? Alltså det är ju en annan verklighet liksom. Nej, men det är ju bra tips här, Marcus. Jag tar med mig dem. Nej, men det är klart att vi kommer att liksom kanske bolla lite sånt, men framförallt är det, alltså, Rickard har så en enorm värme, så att mycket liksom blir liksom pushande saker han säger och liksom en sån värme mellan varandra. Och när vi är uppe och mötte BP så tog han bilen upp, och så satt vi på kvällen där innan matchen och pratade fotboll. Och jag har så enorm respekt för vilken personlighet han är, och även det här som han har med att aldrig liksom vilja sluta lära sig, som jag tycker är helt otroligt. Och det är någonting som jag verkligen håller upp. Så det är klart att vi kommer att prata så, men det är också en relation med liksom mycket stöttning och liksom sånt liksom, och positiva ord till varandra när man kan känna att det är lite tufft. Så att jag skulle mer säga att den relationen nästan har varit så liksom. Så att en fantastiskt fin människa. Men hur ser du annars på det steget då, att det faktiskt är första liksom jobbet med enormt mycket publik och media och allt det där som det innebär att vara en så stor klubb. Hur ser du på det steget? Nej, jätteroligt att jag berättade det på liksom presskonferensen, tror jag, att jag har ju förberett mig för det här i liksom 12 år, och jag har varit fotbollstränare och lagt ner min själ och all tid som finns. Under den resan så har jag liksom jobbat som förskollärare och har stått i en spelbutik, och jag har liksom försökt få allting att gå ihop för att jag ska kunna satsa på att bli fotbollstränare. Och det är någonting jag förberett mig för länge, så att jag känner mer en enorm inspiration av att få använda kraften i publiken för att få en ännu större dimension i mitt sätt att spela och sättet jag vill att mitt lag ska spela. För det är klart att kan man använda den kraften så kan ju Hammarby bli en enormt obehaglig kraft för motståndare att möta, med tanke på liksom det sättet att spela ett högt försvarsspel, den liksom kraften som man kan få med i publiken där. Så att jag är klart medveten om att vi måste också ta in hur vi jobbar, i att vi måste skapa samband och en samrörelse med publiken för att få ut det allra maximala av Hammarby. Och då tror jag att det sätt jag vill bedriva fotbollen kan växa ännu mer, så att jag ser det mer som en enorm tillgång. Nu när vi har jag gjort hela tiden. Ni ringer ju konstant och vill höra en massa goda historier. Så att jag tänkte att det är man van med nu. Så att jag får tacka för att ni har liksom hjälpt till att bygga på den. Ja, jag hoppas vi fortsätter nu också när vi tar Hammarby. Ja, du kommer inte sluta svara när vi ringer på fyllan och frågar om vart man käkar bra kebab och sånt nu. Nej, det är alldeles för cool. Nej. Jag tackar ju så för den liksom träning jag har fått kring med och allting. Och sen så vet ni själva att ni gör ett fantastiskt jobb för svensk fotboll, precis som många andra supportrar gör det ute. Jag tycker det är jätteviktigt att
alla supportrar får liksom en bra inblick i vad vi gör. För att jag kommer ju själv från en sån bakgrund och jag vet hur kul det är att få känna att man verkligen får vara nära sitt lag. Så att jag tycker det är jätteviktigt och där gör ni med många andra ett fantastiskt bra jobb. Det tackar vi så fint. Fina ord. Ja. Men Kim, vi pratade lite, jag ska gå tillbaka lite vad Tapper var inne på också. Flytten till Hammarby, storklubb och alltihopa. I Värnamo har du liksom varit extremt involverad i klubben. Det har liksom varit du och Enes liksom, och sen mycket folk runt omkring. Hur mycket känner du att du kommer kunna vara involverad i liksom lika många delar som du var involverad i Värnamo som du kommer kunna vara i Hammarby utan att liksom man tar sig vatten över huvudet egentligen? Har ni mig fortfarande? Ja, vi hör dig. Hörde du frågan? Ja, bra. Jag tror jag fick någon sån... Ja, jag hörde frågan så blev det lite sämre, men ljudet där på slutet. Men jo, jag hörde. Involverad, ja. Ja, men det är klart att i Värnamo har jag varit väldigt involverad. Jag hoppas och tror och fått den bilden av att jag också kommer vara där i Hammarby. Omkring i deras roller och hur de arbetar för att det ska bli så bra som möjligt. Men min känsla och mitt intryck av att ha träffat och pratat med dem är att jag kommer också vara en del av det jobbet här. Jag vill gärna vara där. Sen så förstår jag att de har en bättre bild av det just nu såklart. Men också ett helhetsgrepp som jag kanske aldrig kommer få kopplat till ekonomi och sådana delar. Så att jag tänker att jag tror att jag kommer få vara ganska delaktig. Men att Micke och Adrian med flera där har såklart det slutgiltiga ordet för Hammarbys räkning när det kommer till att värva spelare och sådana delar. Vilket jag tycker är helt rätt och som man borde jobba. Ansvarsområden som du faktiskt ansvarar för och inte bara spekulativa är ju då, det är ju träningar och det är matcher och det är allt där runt omkring. Jag såg en intervju igår där du fick den raka frågan kring då hur Bayerns, alltså det här diskussionen kring öppna träningar och så där kontrasten då mellan Martin Cifuentes ganska stängda och låsta Hammarby medan Kim Hellbergs ganska öppna och transparenta med tanke på dels hur du vill uppfattas som person, din klubb och din bakgrund och sådär. Liksom, hur resonerar du kring den biten och då liksom supportrars tillgång till exempel träningar eller andra typer av aktiviteter relaterade kring just öppenhet och transparens? Nej, men jag tror att det är jätteviktigt och jag tycker att det tråkiga med den moderna fotbollen, om man nu ska kalla den, är att vi har gått mot mer och mer stängda liksom, träningar. Allt ska hållas hemligt, man kan knappt säga om spelaren vi har värvat är vänster eller höger fotad, liksom. Så har vi gått till en liksom överdrift av det här, där vi också glömt bort vad som är liksom, kanske det allra viktigaste. Och det är ju någonstans supporternas... liksom, att de får vara med, att de får känna att de får möjligheten att följa sitt lag till det yttersta. Och precis som du säger så har jag själv växt upp i en supporterkultur och vet hur mycket det betyder. Och det här är ju alltså människor som lägger all sin tid, alla sina pengar på att följa fotbollslaget i Allsvenskan. Och att vi då ska minimera deras möjligheter att göra det tycker jag är helt fel. Så att för mig så vill jag bara ge tillbaka till alla som har gett liksom... så mycket kärlek och se till att vi också kan hålla på med det här. För att det är klart, utan dem så skulle det inte finnas några poddar och skulle inte finnas några tränare. Så att jag vill skapa en öppenhet och där vi känner att vi drar åt samma håll. Och då måste vi också kunna bjuda på lite saker. Det är, jag tycker att skicka upp en post där vi tackar för 3 poäng. Är det lite svårt? Vi gör mer för att bevara, men också... Nu, din lina verkar väldigt svajig nu, Kim, för nu bröts du av helt mitt i din mening där. Det vart också ett dumt bryt för att man hörde bara säga att skicka upp en post där vi bara tackar för 3 poäng. Och sen var det slut, som att det var det du verkligen brann för att man ska göra. Inget mer än så, bara en post där vi tackar dem för 3 poäng, tack. Kan vi vinkla bra? Men om du vill plocka upp det igen därifrån kanske? Ja, nej men just liksom att vi måste kunna ge tillbaka mer. Det är klart att det är jättefint att man skickar ut det här, men jag känner att vi behöver ge tillbaka mer. Vi behöver också liksom lägga lite kraft till de här supporterna som lägger all sin tid på klubben, och då behöver vi också anstränga oss lite för att få dem att
att känna sig delaktiga. Och i det så tycker jag att öppna träningar är en perfekt sätt att få folk delaktiga, att komma ner till Årsta och få följa oss på ett nära håll. Jag tror att det är viktigt, och jag hoppas att kunna ställa upp på så mycket grejer som möjligt, men såklart så finnas, hjälpa till att skapa en öppen miljö. Jag tycker det är jätteviktigt. Jag tänker att vi tar några frågor till, sen tackar vi för idag, så att du får vila lite i dessa bråda dagar, så vi inte haffar dig i 3 timmar istället. För det är det, man har ju mycket frågor som helst egentligen. Men jag tänker att många har frågat om det här, alltså Hammarby 2023, som sagt lite svårt att sätta finger på vad det var för identitet. Det var lite fram och lite tillbaka. Men vad ser du för grejer i Hammarby 2023 som ni kan ta med in i 2024, och vilka delar har du redan kunnat identifiera att de här sakerna måste bli bättre? Nej, men jag vill ju såklart inte heller recensera vad man har gjort tidigare, men det jag känner är viktigt är ju att Hammarby är ett lag som alltid arbetar framåt, som vill dominera de här fotbollsmatcherna, och dominera fotbollsmatcher kan man göra på olika sätt, men hur jag ser det så ser jag det som att man vill ta kontroll över matchen, man mer tror på sin egen förmåga att skapa saker än att reagera på vad motståndaren gör, det vill säga att man har bollen men att man tar kontroll på den för att skapa målchanser, för det är också en viktig del i det här. Jag är fullständigt ointresserad att bara ha bollen på egen plan halva för att ha den, utan vi vill ju skapa någonting gärna så fort som möjligt av det. Sen att alltid ha som målsättning att ta tillbaka bollen när man tappat den. Har motsatt kontroll bollen så vill man se ett Hammarby som gör allt man kan för att ta den så fort man kan. Så att jag tycker de delarna är viktiga i att sända in liksom en energi. Och där kommer vi behöva hjälp av supportrar, men det kommer också krävas mycket mod från mina spelare. Och det är någonting vi måste såklart vara starka i och jobba med, så att vi får se den sortens Hammarby. Redan så tid som möjligt nästa år. När man tittar på Hammarby, Kim, det är ju inte bara Bayern A eller liksom de spelarna liksom 12-18, utan det är ju även, jag kallar det numera när du har kommit in, kallar det för Lilla Sylvia, det vill säga HTFF också. Att dina erfarenheter från Norrköping och då dels med användningen i Värnamo, hur ser du på HTFF, eller har du hunnit sätta dig in i det, och hur kommer du sätta din prägel på det samarbetet med A-truppen? Nej, men det är ju också, precis som du säger, har jag en hel del av erfarenhet från ett liknande samarbete, vilket jag tycker är en jättebra förutsättning som Hammarby har skapat över en lång tid, och fått bra ordning på hur man jobbar med det. För det ska man också veta, att det kräver väldigt mycket av en förening att kunna göra det här på ett väldigt bra sätt, vilket jag tycker Hammarby gör. Så att det skapar en enorm möjlighet för mig, och framförallt att lyfta upp spelare i träning som redan är på en ganska hög nivå, som spelar seniormatcher ifrån division 1, vilket gör att man kan hålla en enormt bra träningskultur. Man skapar möjligheter att man tränar på samma ställe, man använder samma faciliteter, man jobbar nära varandra. Så att just det samarbetet tycker jag är något väldigt starkt som Hammarby har skapat och som är viktigt att värna om. Och då behöver jag ju också sända in mycket energi i det, både i HTFF och 19, och finnas tillgänglig och finnas där och ha koll på spelarna. Så att jag ser fram emot, och jag vet hur mycket härliga fördelar det finns med just det där samarbetet. En av de som gått genom samarbetet som är något av en snackis nu är ju Erabi. Blir han kvar, blir han inte kvar, blir det nytt kontrakt? Vad händer där egentligen? Hur viktigt känns det för dig att få behålla Erabi, som vi alla vet din historik med anfallare, och att få dem att göra mål? Det känns ju som en spelare som skulle kunna lossna rejält under Kim Hellberg. Hur ser du på den situationen, och har du hunnit snacka något med honom än om framtiden? Nej, ingenting med Erabi så än, utan jag tänker att här är en sån fråga som Micke och Adrian och gänget är igång med redan och jobbar på. Så att det är klart att jag hoppas att Erabi ska ta ett klokt beslut och välja att vara kvar i Hammarby ett tag till. Så är det. En jätteduktig spelare och en härlig person med jättefin energi. Så att det hade varit väldigt roligt från mitt perspektiv att få arbeta med honom. Så att det känns som ett klokt beslut att vara kvar ett tag till i Hammarby, tycker jag.
Hur trött är du på att höra den här? För jag tror vi har kört den i två år nu. Vad bra du är på att jobba med anfallare. Har du, känner du när man säger det att ja, men jag kan väl andra grejer också, va? Ja, lite så såklart. Att, nej, det är jättekul att det är bra. Då har man ju det i alla fall. Så att, men det är klart, jag kan ju lite andra saker också. På tal om att kunna andra saker, det är ju rätt bråda tid, alltså så här, tävlingsmatcherna börjar ju redan i februari. Vad blir det viktigaste för dig, Kim, att prioritera nu den här första tiden? Förlåt, nu bröts det lite snabbt. Nu får du ta igen, sorry. Nej, jag sa tävlingsmatcherna börjar redan i februari. Vad blir viktigast för dig här den första tiden att prioritera och utifrån ett gruppperspektiv också med laget? Tack så mycket. Ja, nej, men så är det. Och jag tror någonstans att det blir direkt att börja jobba med en helhet. Jag gillar inte det här när man liksom pratar om att jag måste ha massa tid och man kör i för mycket etapper, utan det handlar om direkt från början att skapa ett Hammarby som vill se ut som där vi har pratat om, och då blir det stort fokus på att liksom träningskulturen, framförallt skulle jag säga, att hur liksom, hur tränar vi, hur mycket kan vi träna, hur bra kan vi vara på att spela så mycket som möjligt på fotbollsplan, och på det kunna bedriva en jäkla bra träning för att ta så många steg som möjligt framåt. Och så blir det ju en helhet i det. Men någonstans träningskulturen, modet att förstå hur vi spelar fotboll i de flesta faserna. Och sen så är det klart att utifrån det så blir det mer och mer detaljer kontinuerligt. Lite beroende på vart man känner att man är. Men det handlar också om att se till att man kan vara på plan jäkligt mycket. Så att man kan i samband med det jobba med mycket video för att dels visa hur man tänker innan träningarna, men sen också återkoppla efter dem och individuellt feedback till spelarna. Så att jag tänker att den resan blir också lite olika beroende på spelarnas, vart de är individuellt och lite också inom vissa områden. När du är en anfallare så kanske vi snabbare på hur man rör sig i boxen mot försvarsspelaren. Så att det blir en individuell resa lite där också, såklart. Mm. Jag tänker att vi ska avrunda med tre kortisar som måste in. Dels vet jag att våran något märkliga isländska live-producent / ljudtekniker hade någon fråga till dig. Jag vet inte vad den handlar om, men varsågod, Ingo. Ja, tjena Kim, grattis till jobbet. På tal om identitet och sånt, nu när Fjolesson har lämnat, då har Bayern ingen islänning. Är det någonting du har tänkt på? jag ligger faktiskt sömlös över det. Hur ska vi klara oss utan islänningar? Har du någon lösning på det där problemet? Ja, kom DM. Kom DM, säger han. Han har 10 gubbarna förberett här. Skicka över dem. Det är bara vidarebefordrat till hög instans i Hammarby. Jag lovar att ta upp dem med Micke och Adrian, så får vi se vad de säger. Bra. Då är han nöjd. Men då kan jag ta vid med nästa sista frågan där. Fjolesson är ju en bra övergång, för att hans roligaste moment i Hammarby var väl ändå när han luftrunkade mot läktaren. Och jag tänkte, en spekulation som jag har haft här i podden och som kanske kan leda till färre luftrunkar mot dig när du möter IFK Norrköping, det är att jag ändå känner att jag måste ställa frågan, för jag har sagt att enligt vad jag har hört så har det inte varit särskilt nära just nu, varken från ditt eller klubbens håll där. Stämmer det att det var aldrig liksom riktigt aktuellt med dig i IFK Norrköping nu? Nej, men alltså det blir igen så där. Det är svårt att svara på den här frågan på ett bra sätt, men för mig så har vi ju, precis som jag sagt tidigare, det har varit en lång period utan någon kontakt med IFK Norrköping. Det har varit en period under år innan som också har varit väldigt, väldigt struliga med ganska många saker bakom kulisserna som har hänt också, som kanske inte alltid varit helt okej. IFK Norrköping kom väldigt sent in i bilden nu, men tog en kontakt, men ja, man får väl säga att i det här läget så kanske det inte kändes från IFK eller från mig att det var liksom just nu det skulle hända.
så får jag väl någonstans summera det på ett sätt som liksom ändå är respektabel mot IFK Norrköping också såklart. Så att det fanns en kontakt sent och ett respektfullt samtal däremellan då, i alla fall. Vid sent, om ni skulle avgöra sent mot IFK Norrköping, kommer du kunna hålla dig från att luftrunka tillbaka mot mig då? Jag kommer aldrig luftrunka mot dig, Tapper. Oh. Det beror aldrig vara för. Skönt att höra, men jag tänkte vi ska två korta, Kim. Du berättade att du tackade tidigare oss för din mediaträning och i viss mån medievana i större sammanhang. Ditt Twitterkonto har ju exploderat nu, framförallt de senaste 12 timmarna. Och jag läser högt från en tweet från juldagen här. Om jag är i himlen ikväll eller någonting, då vet ni att spriten har tagit mig. Dags. Ja, det var jag som har skrivit. Ja, det är en gammal tweet från dig här. Jag tänkte det var någon som någon annan som hade skrivit. Ja, men det där känns, men du ser ju. Jag har ju ett gott öga till, eller jag hade ju framförallt ett gott öga till det där, men det där måste ju vara. Nu är vi ju en väldigt långt tillbaka i tiderna, men det var ju poetiskt och fint. Ja, 25 december 2012, 23:17, återberättar jag här. Och sen så var det... Ja, men det finns många historier. Ja, sen har vi min favorit är kanske då ett halvår senare, den 12 juli. Fin sommarkväll antar jag, 2013. 00:51, I am drunk again. Ja, det är tydligt att jag hade andra prioriteringar i livet vid den tidpunkten. Nu är man glad om man får ha tid att ta en annan gång. Så att det är nya tider. Vi har gjort en resa allihopa, grabbar. Verkligen. Och sen med avslutning då, vi ser här nu, eller vi fick reda på en liten stund sen, att det allsvenska spelschemat släpps nu klockan 15. Har du någon, om du får välja fritt, har du någon önskemotståndare? Är det Peking borta i premiären? Till Tappers stora glädje. Dumt att börja med en förlust. jag mer känner att det ska bli spännande att se. Det är klart att det finns vissa datum och matcher jag kommer kolla upp när vi får, såklart. Det finns ju en hel del derbyn där mot AIK och Djurgården som ska bli häftiga. Och sen såklart både Norrköping och Värnamo är klubbar jag har varit i. Så att det blir en hel del spännande datum att ha koll på. Men framförallt jag fram emot att få starta upp och få träna här med Hammarby. Och sen så, precis som du säger, så är det snart dags för kuppen. Och sen så kommer den här älskaren igång. Ja, det är fina tider som väntar. Mm. Jag tänker att vi, som jag planerar från början då, ska avsluta med den frågan som flest bajare faktiskt har skickat in. Och det är om, finns det någon resultatmål i år? Finns det något topp tre som du bestämt redan nu att ni ska komma? Eller håller ni den mer luddigt än så? Det får andra personer svara på. För mig så vill man ju alltid såklart vinna varje fotbollsmatch. Det är ju därför man håller på. Men det är också viktiga delar att just det vi pratat om, med identitet, med hur vi ska spela fotboll, med hur vi ska skapa en vardag. Och gör man de sakerna jäkligt bra så kommer det att bli bra resultat. Så fungerar det. Sen så har jag till exempel skrivit på ett avtal över 3 år, och det är klart att jag ska inte hymla med att över de 3 åren så vill jag vinna SM-guld. Det är såklart. Så att min prioritet just nu, det är att fokusera på att skapa en jäkla bra vardag nere på Årsta. Att skapa en gås på plan som gör att Hammarby blir jäkligt obehagliga att ha att göra med på Söderstadion, men också när vi spelar borta. Så att där har du en någon form av start, och sen såklart en del mål också. Det vet vi av historien att det krävs en östgöte på plats för att Hammarby ska kunna vinna SM-guld också. Det är enda gången de har gjort det. Så vi tackar för att vi fick prata med Kim Hellberg redan dag 2 som ny Hammarby-tränare. Och från hela Tuttosvenskan säger vi skit på det. Jag hoppas det går åt helvete. Detsamma, grabbar. Ha det fint. Hej då. Vad härlig han är, tyvärr då. Och vad det känns som, det här kommer bli bra. Så.
Ja, man får de känslorna direkt, och det tror jag väl också att många Bayer gick igång på det här namnet ganska tidigt, och det bekräftas ju också liksom det snacket vi har nu med Kim Hellberg, att svårt för Hammarby att hitta en bättre tränare där man är just nu. Jag tror han kommer göra ett bra jobb där. Jag ska faktiskt säga, ni som noterade sändningen såg ju att jag titt som tätt tittade i luren innan. Jag har faktiskt fått fram exklusivt premiäromgångarna för våra respektive lag här. Är det så? Jajamän! Ni minns vad Spången och Svanen pratar om. Det är såklart AIK Västerås på Friends Arena. De får hemmapassion igen! Fast vet ni vad det här innebär? Inte vinst där, och det blir ett till 2023. Alltså det vet vi. Alltså kryssar de eller torskar där. Och de har redan skakat på kryss. Alltså då är det ju bengalkastning. Direkt. Och det är 18:e gången på 20 år de sortar hemma. Vi har också i premiären IFK Norrköping Malmö FF. Ooh. Den är rolig. Den är fin. Och sen har vi IFK Göteborg Djurgården. Första matchen! Invasion GBG. Fy fan vad fint. Jajamän. Fy fan vad viktigt. Och till slut Kim Hellbergs Hammarby på hemmaplan mot Kalmar FF. Oj, lite lurig. Ja. Roliga premiärmatcher. Ja, det är de jag har här just nu i alla fall. Sen kommer ju hela schemat komma med Djurgården, alltså första omgången. Ja. Kittar det till? Ja, fan vad härligt. Ja, vad härligt. Ja, premiärhelg nere på Avenyn då. Ja. Malmö har inte varit helt fel. Han kommer köra en Köpenhamns weekend innan. Men Göteborg är inte dumt. Då kommer vi upp till Östergötland och välter allt. Slagge mellan dig och mig redan i april. Ja. Fy fan vad härligt. Ja, tidigt slagge. Det är mycket bra. Kör ni någon sittande match då, bara två igen eller? Hörrni, det är svinhärligt att spelschemat är släppt, för att det börjar pirra redan nu inför våren. Det i sin helhet ska jag också bara säga, det kommer klockan 15 i officiella kanaler. Så detta var bara en liten preview för våra respektive lag här. Ja. Men så jag vill säga att det var underbart att bara nämna kuppen lite, för då blev man lite taggad direkt också. Mm. Och jag måste framförallt säga att oavsett mina lagsympatier så var det underbart att ha med Kim Hellberg, för att vilken smart, vältalig och rolig tränare det där är. Alltså. Verkligen. Och det är som vi var inne på innan vi ringde Kim också, just det här. Och att han återigen poängterar öppenheten och att han har den supporterbakgrunden han har, att liksom närma återigen supportrarna med spelarna och spelarna med resten av dem som faktiskt åker land och rike runt och stöttar dem både hemma och borta. Så nej, det hade man varit bajare nu hade man suttit och myst och lätt och levt på några liksom mål den här resten av den här veckan. Och det är väl också som jag var inne på innan. Det är väl en varningssignal till oss andra nu också, att Bajen, alla parametrar bortsett från, alltså nu är vi i december fortfarande, truppen ska ju sättas. Men alla parametrar runt omkring verkar vara i alla fall väldigt tydliga och väldigt raka. Och så får vi se vad det leder till i slutet. Men som sagt, 3-årskontrakt på Kim och David. Ett år där man sätter och etablerar spel och trupp och spelidé. Och sen år två där man ska gå för det. Så att det är väldigt mycket rätt för Bayern i de termerna just nu. Det kan bli läskiga närmaste åren, Bayern. Det ska man verkligen säga. Jag tänker tipsa om att följa oss på Instagram. För vi har ett par riktiga sillybomber på gång kanske närmsta dagarna. Men framförallt samlar vi också all silly där inne. En enorm körning får man säga. Så in och följ oss på Instagram. Vi släpper ju 5 avsnitt i veckan, så fortsätt lyssna. I helgen har ni Tutto Live. Det bara rasar på grejer. Lagspecial med Göteborg släpptes idag. Så att finns att lyssna på över helgen om man inte redan har gjort det. Exakt, en av de roligare lagspecialerna tycker jag faktiskt. Av dem, vi har ju bara spelat in 4, men det var kul att prata och minnas tillbaka på Göteborgs 2023. Nu tar vi helg, tack för att ni lyssnar. Tack Josip, tack Freddy. Tack själv. Tack Tapper. Tack Ingo. Tack Ingo. Tack. Är du nöjd med ditt svar där på islänningarna förresten? Ja. Ja. Ja, bra, koncist. Tack chatten, vi hörs på måndag igen. Då är svenskan tillbaka som alltid. Ha det bäst, hej då. Ciao.